spännande att se hur många han kan ta sig förbi. Kolla med 16 varvena innan vi ska passera målflaggen. Men vi kommer ha, vi har två stycken artikåkare först ut på målrakan. Och vi har nummer 800, bra fart i grejerna, vår amerikanske vän. AJ Stumpel, som har hand om kommandos. Med Moda på den andra plats. Och vi har Reiten med på den tredje. Magnus Reiten som har gått hela helgen framme. Och han kommer vara med i framme. Nosen också med. Och vi har Hema. Passerades förbi. Och vi har också här med på en åttonde plats. Första gången tar vi sig fyra stycken förare. Och så ska vi se då. Vi har Andreas Måken. Sist ut i fältet just nu, då blir det träna på omkörningar under de här 16 varven man ska med. Men vi har Martin Modan i ledningen. Har vi några norrmän på plats över på läktaren så får ni vinka. Så där ja!